Nu finns tv-succén Våra vänners liv på DVD. Härligt, skål. En serie om fyra vänner som startar om när halva livet är kvar att leva. Fyra helt vanliga män som har vänskapen mellan varandra som fast punkt i tillvaron. När allt annat vänds upp och ner. Det är sånt här vänner är till för. Våra vänners liv, nu äntligen på DVD.